Välkomna ska ni vara till Studio AIK Live. I dagens program så har vi med oss Joe Mendes och Jesper Ceesay. Varmt välkomna hit båda två. Tack så mycket. Hur mår ni? Vi kan börja med Jesper. Hur är läget? Bra. Det var vinst på träningen, så ännu bättre. Ja, det var det. Det var lite av. Vilka var du lag med? Vilka var det? Var du med lag? Det var jag, Joe, Milo, Nico och Ake. Det låter som ett ruskigt lag. Vi sa det innan också. Ja, det var bra. Ja. Vi vann idag, så det känns skönt. Ni kommer ut med självförtroende. Och viktigt inför premiären. På. Ja. Sen kanske kommer fler träningar däremellan, visserligen. Ja, men hur mår du då, Joe? Ja, jag mår bra faktiskt. Allt känns bra faktiskt. Ja. Ja, fint. Jag vill ju jag är nyfiken på er båda, eftersom ni båda är egentligen nya i AIK, varit här några månader i alla fall. Ja, Joe, du har varit här i klubben längre, men i A-laget. Men jag tänker att vi börjar med lite riktade frågor, och sen på slutet så får ni gärna svara båda två. Men Joe, hur har den här försäsongen känts för dig personligen? Alltså, jag känner att det har gått bra i försäsongen, och jag har fått mycket speltid och jag har fått förtroende av Bartos. Så jag känner att det har gått bra. Jag har fått visa vad jag är bra på. Och jag kommer visa mer. Och jag känner inte mig mätt. Och, det känns bra. När du skrev på för Gnaget nu i december, tänkte du att du skulle få så här mycket speltid och så här mycket förtroende från Bartos? Nej, jag tänkte inte det. Alltså, faktiskt inte. Jag var inte beredd på det, men sen fick jag chansen och då jag tog chansen. Så det känns bra. Så lite överraskad över? Ja, lite överraskad. Hur mycket speltid du har fått helt enkelt? Alltså, sen när försäsongen började så har jag startat varje match, om jag minns rätt. Ja. Och gjort det otroligt bra. Ja. Får vi säga. I alla fall jag nej, inte helt okej. Okay, helt okej, okay, inte bra. Men, jag är nöjd, alltså jag är ganska nöjd, men jag är inte helt nöjd än. Har du höga krav på dig själv? Ja, jättehöga krav på mig själv. Ja, mycket höga krav faktiskt. Så det blir spännande också. Om du kommer tillbaka hit sen, då får vi se om vi liksom kan få någon match där du känner att det här var jag bra. Ja, jag hoppas så. Men mot Malmö till exempel, då fick du ju kämpa mot Birmansevich till exempel, en av dem som anses vara ligans bästa spelare. Och gjorde det återigen väldigt bra ur mitt perspektiv. Hur kändes den matchen? Alltså, jag tyckte inte han var så bra, jag ska vara ärlig, men ja, det kändes bra. Men ja, jag var nöjd med den där matchen, i alla fall defensivt. Ja, okej. Okay. Ja, men nöjd och i alla fall positivt då. Ja, det är positivt. Det är positivt. Men jag tänkte att vi skulle backa bandet lite grann. In till tiden innan AIK. Eller, du var ju i AIK i akademin och har egentligen spelat i AIK hela ditt liv i stort sett. Innan, eller i alla fall fram till 12-årsåldern och där, innan var du AFC va? Ja, det var i början, men jag minns inte så mycket. Men, nej, exakt. Men du har spelat i AIKs akademi i större delen av din ungdomsår, men gick som 12 år kring daget. Och sen så i januari då, allt det här hände alltså under samma år, januari 2021, så gick du till HTFF. Ja, HTFF. Exakt. Och sen sommaren, då fick du A-lagskontrakt med Bayern. Bayern, ja. Och sen nu i december, fortfarande 2021, så kom du tillbaka till AIK. Ja. Kan du själv liksom beskriva det här året och vad som alltså hände? Tiden i Bayern då? Ja, exakt. Alltså det var jättelärorikt i Bayern. Jag fick i mig seniorfotboll och jag kom upp till A-laget där då och tränade varje dag, men satt mycket på bänken där och ja, var mest det. Och sen jag hade en speciell tränare där som inte var den bästa, men sen kände jag att jag ville vända hem för att njuta av fotbollen igen och ha kul. Ja, komma närmare mina vänner här i AIK. Så det var bra. Så Milos var du inte så nöjd med som tränare då? Nej, det var inte. Jag var inte så nöjd där faktiskt. Ja. Ja, så han gillade inte mig riktigt mycket. Så jag fick inte den speltiden jag hade tänkt mig när jag kom upp från A-laget. Så då jag lirade mycket med HTFF och tränade varje dag med A-laget. Det var mest så varje vecka in och ut. Sen några matcher kunde jag vara bänk och ingenting mer. Och sen alltså, kanske jag körde två matcher med Bayerns A-lag. Och hur gick tankegångarna när du lämnade AIK då och gick till HTFF? Kändes det speciellt att det var Hammarby? Alltså för min del nej. Innan
när jag var akademin, alltså mitt mål var ju att komma upp till AIKs A-lag. Mm. För jag är ju själv en alltså AIK-fan, jag har växt upp i AIK. Det är där jag har fått mina, alltså det är de som har gjort mig till den jag är idag. Mm. Så jag kände att, ja, varför inte gå till AIK? Det var jättelätt, alltså byte. Mm. Så har jag direkt, och sen Henke hörde av sig någonstans vid november. Mm. Så, ja. Blev du besviken på att du inte fick ett kontrakt tidigare, att du behövde gå till Bayern först då och sen återvända till klubben? Alltså, ja, lite besviken var jag då, men det bästa är att jag är här nu i AIK och det här jag mår bra och det känns bra nu, så det känns bra. Men Jesper, vi hoppar över till dig en liten kortis då. Du har inte spelat i AIK i hela ditt liv som Joe, utan fostrad i BP. Kan du berätta om din tid i Brommapojkarna? Jag kom till BP när jag var, alltså från Hässelby, när jag var 7 år tror jag. Det var sen, vad var det? Det var en uttagning till så här BP 011. Mm. Så var jag där, var bra där. Och sen, vad heter han, Tommy Söderström, vet du vem det är? Mm. Ja. Det var han som fick mig till BP. Och sen där från 011 så var jag där, vi var skitbra. Och sen jobbade jag upp mig hela vägen till A-laget där. Så jag gick upp för 2 år sedan till A-laget där. Mm. Och när AIK började höra av sig, var det självklart då att... Ja, det var självklart. Ja, jag har sagt det innan. Det var så här, när AIK ringer så är det ingenting man tackar nej till. Nej. Så det var helt klart för mig att komma hit. Alltså en ära att få spela i AIK. Så det är inget snack om saker. Nej. Har du hållit på AIK under dina ungdomsår också? Eller hur har din relation varit till AIK tidigare? Nej, alltså jag har varit... Eftersom att jag bor i Hässelby så har det varit att... i alla fall där jag bor och de jag umgås med, så är det alltid AIK som har hjälpt. Mm. Så det är AIK som har stått mig närmast så. Men det är inte så att jag har stått på några stå och härjat där liksom. Mm. Så nej. Nej, jag förstår. Men för man säger mycket att blåa linjen är gnaget. Men då kan vi ju slå fast att gröna linjen också är... i alla fall enligt mig skulle jag säga. Är gnaget. Ja, linjen är också den södra delen. Ja, med gröna, den, vad säger man, västra i gröna. Exakt. Västra, gröna, västra borde vi också kunna claima. Men du har också gjort det fantastiskt fint sen du kom in i klubben. Du har rätt tuff konkurrens med Sebastian Larsson och Bilal på samma position på innermittfältet. Hur tänker du kring din situation i klubben nu rent fotbollsmässigt? Nej, alltså när jag skrev på nu så visste jag ju hur konkurrenssituationen såg ut. Mm. Men jag tänker att alltså långsiktigt och alltså, när jag får visa hur bra jag är så tror jag att jag har en chans att ta en plats här. Och det är därför jag är här. Mm. Så ja, jag tror på det. Och förhoppningsvis snart. Mm. Hur bråttom känner du att du har? Nej, jag har inte bråttom alls. Det får ta sin tid. Mm. Det handlar om att visa fram fötterna för Bartos bara. Och sen så slår jag väl mig in förhoppningsvis. Mm. Vad känner du att du kan lära av de som är på samma position? Då kanske framförallt Sebastian Larsson, eftersom han har så pass mycket rutin, tänker jag. Ja, exakt. Speciellt alltså ledaregenskaper och så här, hur man pratar med spelare. Och, alltså, de båda hjälper mig väldigt mycket också. Mm. I hur, alltså, för det är nytt system och allt det där. Just det. Så speciellt bakifrån också. Mm. Så jag får hjälp. Alltså, jag får mycket hjälp också. Mm. Och sen är det klart att jag lär mig alltså, hur bra de är, vilka egenskaper de har. Så jag lär mig varje dag. Mm. Hur skulle du beskriva dig själv som fotbollsspelare? Jag skulle beskriva mig som en väldigt bolltrygg spelare som jobbar väldigt hårt med en fin passningsfot. Mm. Och hur skulle du beskriva Jesper som spelare? Ja, en busketyp faktiskt. Ja. Styra spelet, ja. Det är sånt skulle jag nog beskriva. Jag tänker också lite buskets när jag ser spelare. Alltså, jag är snabbare än han. Jag vet inte. Ja, du är såklart, du är snabbare än han. Men du är den där typen, jag tycker. Men det innebär ju också rätt bra speluppfattning. Ja, exakt. Och om vi skickar över samma fråga till Joe då, om du får beskriva dig själv som spelare. Alltså en offensiv back som gillar att vara högt upp i banan och utmana, kombinera. Ja, och en ganska bra inläggsfot, helt okej. Mm. Ja. Och vad vill du fylla i någonting här, Jesper? Jävligt löpstark. Vi mötte ju varandra alltså förra säsongen. Ja. Då var han ytter. Och då var det så här, alltså det gick inte att ta på bollen. Det var helt sjukt. Ah, okay. Det var så här, vi var typ tvungna att ägna en hel... alltså innan matchen var det så här, Joe Mendes har han. Det var tvungna att hålla koll på. Ja, det var så. Ja. Då var han lite högre upp i planen också. Ja, vad har vi för spelare man kan dra för paralleller där? Om man jämför det med Busquets. Du och,
spelare. Jag tänker precis som liknar Joe i spelstilen. Nuno Mendes eller Simon. Nuno Mendes. Ja, Nuno Mendes. Ja, från PSG kanske. Fast det är andra sidan då. Ja. Just, han är vänsterback då. Ja. Jag tänkte fråga dig Joe hur det kändes för dig att eftersom du ändå varit i klubben länge, hur det kändes för dig att äntligen kliva in på Karlberg som en A-lagsspelare i AIK? Ja, det kändes bra. Det var en lättnad alltså. Jag kände mig redan hemma alltså innan, så det kändes bra. Alltså jättebra faktiskt. Jag är nöjd alltså, att vara här och ja. Mm. Var det någon spelare som du känner har liksom tagit emot dig och hjälpt dig lite extra mycket så där när man är ny i laget? Alltså egentligen alla, så jag känner ju Yasin, Tom, ja, Bilal, Erik Ring och ja, Nabbe, det är många av dem jag kom på nu, ja. Just det. Mm. Ja, det är sant, det finns ju många. Rasmus Bonde, det är Calvin Faka, det är alla de här från akademin. Just det. Och av dem i lite äldre gardet då, var det Nabbe som... Ja, Nabbe har också känt innan också. Ja, ja. Okej. Okay. Som kanske var för där jag lite... Jag var ju också uppe lite i akademin, så jag... Så det är bekanta ansikten liksom. Mm. De vet vem jag är, så... Mm. Ja. Nej, det är sant, det är ju inte helt nytt för dig, många namn som du... Som du känner till eller känner sen innan. Just det. Mm. Men för dig då, vi pratade lite om din situation med Sebastian och med Bilal på mittfältet. Du har fått spela väldigt mycket, Joe. Och framförallt så har du Micke Lustig som konkurrent på högerbacken. Nu har han flyttats in lite mer som mittback. Men har du lärt dig någonting av Micke under den här korta tiden? Har ni pratat någonting om högerbackspositionen? Alltså... Inte så mycket, men han hjälper mig mycket och sånt faktiskt. Ja, ja, det ska jag säga. Mm. Och vad är det han, om han hjälper till, på vilket sätt? Alltså, han hjälper mig i försvarsspelet, alltså offensivt, beslutsfattande. Man kan inte dribbla hela tiden och sån här grejer. Ja. Nej, okej. Okay. Ja. Så han styr lite. Är det här under matcherna eller även vid sidan av? På träningen och match, allt. Överallt ska man säga. Ja. Mm. Och hur tänker du själv kring din konkurrenssituation då med just Micke? Nu får vi se om han spelar i mitten eller till höger. Det verkar ju vara lite osäkert just nu. Alltså, gör det bra och visa framfötter. Alltså, man ska inte känna sig mätt för att man har spelat Micke. Man ska bara visa tränarna vad man går för och göra det man är bra på, skulle jag nog tro. Mm. Jesper nämnde lite tidigare där att du har ju också spelat höger ytter. Mm. Hur mycket har du gjort det under din karriär? Jag var ytter i AIKs ungdomsakademi och lite i HTFF, wingback och ytterback. Alltså hela kanten jag kan spela. Så. Ja, det är inget speciellt med det faktiskt. Spelar ingen roll? Är offensiv, då det känns bra. Delaktiv, då känns det riktigt bra. Upplever du att dina offensiva kvaliteter trumfar dina defensiva? Eller... Alltså, hur ser du på? Jävlig, jag är bättre offensiv än defensiv. Det är ingen hemlighet. Så. Nej. Så jag har mycket att lära mig defensivt också. Ja. Vad tänker du mest att du skulle behöva förbättra rent defensivt? Alltså luftdueller och så här, fasta situationer. Det ska jag nog säga. Jag är bättre på. Mm. Vad har du för fördagen position? Om Bartos kommer och säger Joe, högerback eller högerytter? Vad vill du spela? Är det högerytter som är... Det spelar ingen roll faktiskt. Spelar ingen roll. Nej. Så länge jag är delaktig i spelet så kommer det kännas bra. Men AIK har ju fostrat många framgångsrika och duktiga fotbollsspelare de här senaste åren framförallt. Du som har varit en del av den här akademin, Vad tror du, det kanske är svårt för dig att svara på, men vad tror du det är som gör att AIK just nu får fram så många bra unga talanger? Ja, först skulle jag nog säga att det är riktigt bra tränare i AIKs ungdomsakademi som utvecklar bra spelare, så det är ju de som gör ett stort bra jobb också faktiskt. Ja. Vem hade du som tränare i akademin primärt? Du kanske hade flera olika. Jag har haft Johnny Gustafsson. Sen en tränare som hette Affe som är i Köpenhamn nu. Mm. Sen hade jag Daniel Wiklund i U19 och Sebastian Borg. De har jag haft i ungdomsakademin. Jag vet inte om ni vet vilka det är. Men nej, men jag tycker att det är ändå intressant att veta vilka som är namnen bakom de här talangerna som kommer fram. Sen Micke också.
Micke heter han också. Ja, okay. Ja. Ja, men det är ett gäng som har hjälpt dig dit du är idag helt enkelt. Ja. Mm. Vad har du personligen för målsättning med den här säsongen? Först och främst att laget ska vinna Allsvenskan och få spela så mycket som möjligt. Mm. Det är mina målsättningar. Och du har ingen personlig målsättning så? Nej, alltså jag tänker inte så långt. Jag tänker mest i nuet, så jag gör det så bra som möjligt. Sen får jag ta det därifrån. Jesper, vad känner du kring ditt eget spel att du skulle vilja utveckla? Alltså det är väl nästan allt generellt. Alltså bara bli bättre på det jag gör. Bli kanske mer aggressiv, mer dominant i mitten. Styra och ställa lite mer. Och vad skulle du säga är dina liksom bästa egenskaper som spelare? Mina? Ja. Min passningsfot och min så här, trygghet med bollen. Ja. Din försång då? Hur skulle du beskriva den för din egen del? Jag tycker det har varit alltså ganska bra. Helt okej. Okay. Jag försöker tänka nu vilka matcher vi har haft. Ja, det var ju... alltså, jag har varit helt okej okay, nöjd. Alltså, det är såklart kan det bli mycket bättre. Men det har varit en bra, alltså bra första tid här. Så jag är helt okej. Okay. Vad hade du för förväntningar när du skrev på? Vad tänkte du själv kring hur mycket du skulle få spela och så? Nej, jag visste ju konkurrenssituationen. Alltså nu har det ju bara varit för säsong, så nu har man ju fått spela. Mm. Men annars var det ju, eftersom att jag går upp två steg i division, så förväntade jag mig att det skulle vara bättre tempo. Alltså bättre spelare såklart. Och det har det varit, så det har tagit lite tid att anpassa sig. Mm. Men nu tycker jag ändå att jag har gjort det. Så nu är det som att, alltså nu har man kommit in i det liksom. Mm. Finns det någon spelare som har hjälpt dig lite extra som ny i laget? Ja, jag skulle säga Milo faktiskt. Okej, okay, ja. Han var sådär, han är på mig mycket, du vet lite såhär storebrors aura. Ja. Men det är ändå med kärlek, så ja. Det är, ja, han skulle jag lyfta fram så för. Mm. Och hur, för ni har hittat varandra lite grann också, va? Ja, ja, ja. Ja, ja. Det är känslan när man sitter här med er. Ja, men det är fint. Jag tänker att vi ska ta lite frågor till er båda. Oh. Så får ni svara lite så som ni känner för. Har ni haft någon förebild rent fotbollsmässigt? Alltså hur, vem som helst liksom? Ja. Alltså i livet eller? Ja, just på fotbollsplanen tänker jag. Om det är någon som ni har sett upp till. Någon fotbollsspelare som ni har haft som idol. Eller någon som ni känner till. Jag har alltid haft Messi som idol. Okay. Alltså, det är fan så bra. Ja. Annars om man tänker så här, jag har haft min farsa. Typ, han har spelat också. Ja. Ja, så de så. Skulle nog säga Messi också. Neymar och sådana där spelare. De stora stjärnorna. Ja. Mm. Och Messi, är det bara för att han har varit så pass bra helt enkelt? Ja, exakt. Vi är inte så lik spelstil, jag och han. Men har ni haft någon förebild utanför fotbollsplanen? Eller har även idag? Har haft det? Det är svårt. Nej, kanske mina föräldrar är mina föräldrar. Ja, exakt. Alltså. Mm. Jag har en brorsa också, typ sådär. Exakt. Jag lär mig mycket av han, typ. Ja, mina föräldrar ska jag säga faktiskt. Som har hjälpt er mycket vid sidan om fotbollen. Ja, exakt. Mamma. Mm. Har, men vem eller vilka umgås ni mest med i laget om ni inte får svara med varandra? Alltså, jag skulle nog säga Tom, Yasin, Hamar, det är mest dem. Jag är Saja med, alltså vi är med varandra. Ja, vi, jag och han också. Om jag... Sen är det många nu som har taggat, alltså gått på lån. Så det blir lite, vi blir mindre och mindre för varje, varje vecka. Det är ungdomsligan då, helt enkelt. Exakt. Finns det ingen seniorer eller lite äldre spelare som ni har, förutom du har ju fått lite hjälp av Milo då, men som ni umgås med lite mer eller som ni... Alltså grejen är att jag tycker att vi har ett pingisbord i omklädningsrummet, så vi spelar pingis hela tiden. Och då spelar vi typ med Sebbo. Men jag tycker alla känns, alltså vi med varandra. Alltså. Ja. Ja, exakt. Så det blir inte någon speciell grupp. Alltså, det är inte så mycket grupp. På så sätt är det ju bra då, kanske inte att det är massa olika grupperingar i laget, utan att alla umgås med alla. Ja. Men om ni sitter och käkar på Karlberg, då blir det med Tom och gänget. Då är det ungdomsbordet där. Mm. Ja. Favoritspelare idag, är det Messi som det gäller? 100%. Ja, Messi, Neymar. Neymar. Ja. Och
inom AIK, du som har varit akademispelare, var det någon AIK-are som du såg upp till när du var yngre i A-laget? Jag gillade RQ, Robin Quaison. Sen alltså Nabil Bahoui också. Jag har gillat de två väldigt mycket. Ja. AIK. Det är de, skulle jag säga. Robin som avgjorde mot Tjeckien. Som möter dem på. Såklart Isak också, han. Fantastisk spelare också. Mm. Ja. Även om du inte har följt AIK kanske lika noga, har du haft någon sån spelare som... Nej, inte som idol faktiskt. Nej. Men jag har alltid haft alltså, har kollat, så jag har alltid vetat vilka de är. Att det är stora spelare och sådana här saker. Mm. Vad lyssnar du på för musik? Jag lyssnar på... Vad har jag? Mycket, det är mycket hiphop och rap och sådär. Jag gillar amerikansk musik. UK också faktiskt. Ja, UK, ja. Mycket rap. Ja, exakt. Ja. Fast inte bara rap. Det är lite blandat också. Har vi några, några artister som vi kan... Någon artist. Det finns en artist, Rod Wave vet han. Många vet inte vem det är. Jag gillar Molly Sandén. Och sen Drake. Okej, så det är blandat. Det finns alla möjliga. Men jag gillar fransk musik mycket. Det lyssnar jag på. Ja, okej. Okay. Ja, för innan vi drog igång här så sa du lite att du gillar liksom den franska fotbollen och att landslaget är bra. Alltså, det är någonting de med har franska... bra spelare, det, ja. Det är vad jag tycker. Ja. Mm. Men du kan ju franska, får vi höra lite? Jag kan inte så mycket. Kan du något franskt? Bonjour, sa jag. Det sitter ju. Ja. Men är det så att det är... Framtiden då? Är det Liga som är målsättning? Nej, inte Liga. Inte favorit såklart inte. Nej. Ja. Men det är bra Liga som sagt. Men, ja. Men om Marseille skulle ringa och säga Joe, du är välkommen. Alltså, jag gillar inte Marseille faktiskt. Okay. Jag gillar mer PSG. Okay. Det är rivaler, fattar du? Ja, det är de ju. Det är rivaler. Men okej, men om PSG ringer, då förstår jag att man kanske tackar jag av många skäl. Ja, alltså, nej, jag vet inte. Det är en svår fråga. Okej, okay, men vilken liga skulle du helst spela i om du skulle lämna Allsvenskan? Bundesliga, Premier League eller Spanska ligan, jag vet inte. Det spelar ingen roll alltså, nej. Faktiskt. Förutom att det inte ska vara liga då kanske. Alltså jag vet det. Ja, vi får se alltså. Ja. Ja. Ja, det är spännande. Vi får se vad som händer i framtiden. Jesper, du då, har du någon klubb eller någon liga som du drömmer om? Ja, alltså såklart. Men sen typ så här, spanska ligan tror jag hade passat mig ändå ganska bra. Mm. Men jag hade inte tackat nej till om Marseille ringde mig i alla fall. Mm. Varför? Vad ska jag tacka nej till det? Okej. Men vi, ja, så rap och lite Drake och även Molly Sandén hörde jag från. Sen Rod Wave, du får inte glömma han. Just det. Men det måste jag kolla upp. Veronica Maggio också. Han gillar. Okay. Ja. Det tycker jag också är bra. Men vad lyssnar du på, Joe? Alltså artister, eller? Ja, artist. Alltså, musik. Fransk musik, allt. Alltså fransk rap, sådär. Just det. Har du någon artist, eller? Ja, Vega Dream, MHD. Det finns många, alltså. Det finns ett gäng. Ja. Mm. Jag vet inte om ni vet vilka det är, men det är de i alla fall. Tyvärr, jag är svag där. Jag måste erkänna det. Jag kan liksom inte... Det är inte så vanligt kanske i Sverige. Men jag tror ändå att det är ändå ganska vanligt. Det känns som att det är många som lyssnar på det. Men jag är dålig koll. Vad tittar ni på om ni tittar på TV? Är det serie, film eller dokumentärer? Vad blir det? Alltså, det är allt möjligt alltså. Jag kollar inte så där filmer och sånt faktiskt. Nej. Mycket. Bara mest fotbollsmatcher. Mm. Jag har lite mycket lite mer serier och så. Ah. Sen spelar lite tv-spel också. Ah, okej. Okay. Vad tittar du på? Ja, jag också tv-spel. Vad tittar du på när du tittar på serier? Alltså det är allt möjligt. Top Boy kollar jag klart precis. Om du vet vad det är. Har du sett det? Jag vet mer. Känner igen det, men jag har inte sett det. Ja, men sen är det allt möjligt. Alltså allt som kommer upp som är... Alltså alla de kända serierna, vad ska jag säga. Ja, de populära serierna. Okej, okay, men ni spelar mycket tv-spel bara, eller? Ja, i alla fall. Vad blir det då? FIFA? Ja. FIFA. COD. GTA. 2K också, NBA. Basket. Just det. Lirar ni med AIK då när ni spelar FIFA? Nej, faktiskt inte. jag vet inte om vi finns vi på FIFA. Det är det. När jag finns på FIFA, då kommer jag på. Vi finns. vi finns. Ja. Kanske senaste uppdateringen, jag vet inte heller. Faktiskt. Jo, vi finns, jag tror. Ja, det är så. Ja. Har du koll på din egen rating? 49.
jag vet inte, jag är nyfiken på om det är kvar. Det är bedrövligt. Har du förtunnit, är det så? Det är någonstans där. Ah, okay. Ja. Det är väl inte så konstigt heller, man är helt ny i klubben. Men jag är ganska övertygad om att den kommer höjas ganska rejält efter den här säsongen. Kanske i senaste uppdateringen. Ja. Men utöver det då, vad skulle ni säga att ni inte gör när ni eller vad skulle ni säga att ni gör när ni inte spelar fotboll? Jag skulle säga att jag är med vänner och familjen. Jag också umgås med vänner och familjen bara. Och vad gör man då? Bara sitter och vad gör man då? Hänger. Ja. Ja, hänger. Exakt, umgås. Ja. Mm. Det är väl det. Spela FIFA. Exakt. Ja. En av dem, ja. En av dem. Vad har ni eller hade för favoritämne i skolan? Och då tänker jag utom idrott då? Exakt, man lilla tillägget där förutom idrott då, som jag misstänker kanske var ett svar som skulle komma. Skolan. Jag vet inte alltså. Du går ju fortfarande i skolan, inte? Ja, men jag går inte så ofta faktiskt. Men när du väl där då? Man hinner inte gå alltså. Nej, det kan jag förstå. Mm. Vet inte. Jag gillade typ så här. Tog du studenten i somras då? Nej, det var det 2 år sedan. Ja, just det, så. Ja, just det. Ja, det stämmer. Jag gillade typ, vad fan gillar jag? Jag gick juridik. Så, juridik. Ja, okay. Jag tyckte faktiskt om. Men sen typ samhällskunskap, tror jag. Så om fotbollskarriären, mot förmodan, det tror vi inte på, men skulle liksom läggas åt sidan, vad är det juridiken då? Nej, advokat, nej, det är inte fan. Alltså, så långt har inte jag tänkt. Nej. Det är all in fotbollen. Ja. Jag vet inte, något med fotbollen att göra i så fall. Mm. Mm. Men, och det skulle vara då, om vi försöker komma bort från idrott då, alltså jag tänker på skolämnen då. Ah. Vad jag gillar eller? Ja, exakt. Aj, om jag ska ta någonting då, det är geografi i så fall. Mm. Ja. Det är ju i alla fall okej. Okay. Exakt. Ja. Och då kan man då scouta olika fotbollsdestinationer. Exakt, exakt. Men inte matte i alla fall. Det är ju inte för alla. Men för du nämnde också att du visste att fotbollen kollar på en del fotboll. Mm. Vad är det du kollar på då? Är det några särskilda ligor eller alltså, det som sänds? Jag kollar på Premier League. Mm. Ligue 1. Ja. Och Bundesliga ibland. Ja, La Liga ibland. Mm. Det är väl det. Och landslagsfotboll såklart. Mm. Ja. Såg ni Sveriges match mot Tjeckien? Ja. Ja, den där missar jag faktiskt. Ja. Men är det du? Hade du sett att du kollade på fotboll? Du missar det. Nej, jag visste att jag hade grejer att göra liksom. Där. Vad tror du om matchen ikväll då? Ja, vad tänker ni? Jag Sverige tror mot Polen ikväll då? Ikväll tisdag. Ja, jag tror på vinst där faktiskt. Jag tror också. Mm. Det skulle vara kul med VM faktiskt. Alltså vara Sverige VM. Mm. Faktiskt. Och någon AIK-are som kanske avgör? Ja. RQ? Helst det, ja. En AIK. RQ eller Quaison. Eller, vad säger jag? Isak. Killibort. RQ eller Quaison. Det tror vi på. Ja. Det var väldigt kul att ha er här. Ja, det var kul att vara. Båda två. Det var kul att få lära känna er lite bättre. Mm. Och det har varit kul att få se er på fotbollsplanen också under försången. Och nu ska det bli fint att dra igång på riktigt. Ja. Hur taggade är ni på premiären att det ska dra igång nu Allsvenskan på riktigt? Ja, jag är supertaggad. Ja. Vi som lag, vi har väntat på det faktiskt. Så vi är jättetaggade. Mm. Ja, jag också. Jesper. Supertaggad, speciellt med alla fans och så. Mm. Alltså, det är inget som jag upplevt tidigare. Så det var när man är där och på planen, när det är tusentals folk som står och skriker. Man blir så här, det är en helt annan känsla. Alltså. Får kliva ut så det ska bli väldigt kul. Får kliva ut på ett Friends och inte skjuta honom. Liksom. På ett Friends med bra tryck. Kan vara lite annat än det som jag upplevt än så länge. Men till och med skjuta honom har varit så här. Visst? Jag gillar skjuta honom, jag spelade hela mitt liv. Men jag menar atmosfär, alltså, förstår du? Fans. Det är ju kanske en liten skillnad sen när Allsvenskan drar igång. Det är verkligen igång på riktigt och det kommer vara mycket publik. Hur hanterar man en sån press som hamnar på ens axlar, Joe, skulle du säga? Alltså, för min del av publik, alltså jag får mycket energi. Det känns som att man kan springa ännu längre. Alltså. Så det känns energisk. Mm. Mm. Hur skulle du... Nej, det är samma där. Det blir, man får en helt annan... Det är som att man får en till adrenalinkick. Typ. Mm. Så man alltså, orkar springa mer. Man får energi, som Joe sa.
Så det är väldigt, det blir som en extra spelare typ. Ja. Och då har jag bara spelat för några tusen på Skytteholm. Hur, för ni är ju ändå båda ganska unga, hur känner ni kring, har ni upplevt någon nervositet under er karriär när ni spelar? Är det alltid bara glädje? Nej, alltså, jag personligen, jag brukar inte bli så nervös. Så jag, alltså knappt, alltså såklart ibland innan matcher och så. Mm. Men nej, jag är en ganska lugn person, så jag brukar inte bli nervös. Nej, vad skulle du säga? Ah, nej. Jag njuter mest skulle jag säga. Jag gillar sånt alltså. Mm. Ja, skönt. För jag tänker att det kan vara en omställning. Men det, ni känns båda väldigt mogna och trygga i, som du säger Jesper, att bara komma ut och, och vara taggad. Men har ni några så saker som ni måste göra inför match som ni alltid gör, att ni har någon speciell ritual, är kanske ett starkt ord, men alltså, sån procedur som ni går igenom innan ni kliver ut planen? Alltså, jag har några grejer, men jag har också några grejer, men det är hemlighet. Jag vill inte dela ut till folk alltså. Okej, men finns det någon av dem, om ni har ett gäng, så kanske man kan få höra någon liten detalj. Bjud på den. Vadå? Bjud på den då. Nej, men jag har typ så här, vad har jag? Jag typ, alltså så här löjliga saker, typ att jag måste ta på mig vänster sko först typ. Ja, det är så här, alltså liten grej. Men sen finns det andra grejer som, jag vet inte. Innan man kommer hit. Ja, jag kommer inte spekulera faktiskt. Ja. Ni behöver inte dela med er av allt, men vi, så du tar alltid på dig vänster sko. Ja, och vänster benskydd och vänster strumpa, allt vänster först. Ah, okej. Okay. Ja. Och Joe, du har ingenting som... Nej, ingenting. Sånt. Men skulle ni säga att det är någon skillnad på att spela hemma och borta då, så att säga, i, om man ser till pressen nu, till exempel matchen mot Malmö när det är majoriteten borta, supporter som kanske skriker lite mer mot er spelare. Hur upplevde du det? Nej, alltså det är enkelt, man stänger av dem bara. Alltså, jag tänker inte alls på det faktiskt. Jag bara kör. Ja, det är så. Mm. Är det någonting som du gör aktivt på plan, att du bara kan, som att nästan trycka på en knapp och stänga av, att du inte hör vad de säger, eller? Helt ärligt, alltså jag känner ingenting. Nej. Alltså jag hör inte knappt. Det bara sker helt enkelt. Ja. Skär bort det. Exakt. Det känns ju som en väldigt bra egenskap att kunna ha som fotbollsspelare. Mm. Vad säger du, Jesper? Nej, det är samma där. Föredrar att ha hemma supportarna dock. Mm. Som, alltså försöka höja. De här försöker sänka. Men det är inte så att man blir, vad ska man säga? Påverkad av det. Mm. Ni är ju fortfarande väldigt unga båda två. Som sagt, vad har ni för målsättning med karriären? Hur långt vill du nå, Jesper? Jag vill nå till, eller först och främst vinna SM-guld med AIK. Och sen komma ut i Europa och bli en stor spelare. Så de här förebilderna vi har. Wow. Finns ett gäng, ja. Ja, samma för mig, ja. Alltså vinna SM-guld med AIK och komma långt i, nu i sommaren i Europa. Sen långsiktigt, ja, det är väl att gå till de största ligorna i världen och bli den bästa versionen av sig själv, skulle jag säga. Just det. Och då kanske till liga, inte Marseille då, men PSG. Ja, hellre det än Marseille. Ja. Vad väljer du om du får välja, Bundesliga eller PSG? Ja, ett siffra. Ja. Ja, alltså, ja, PSG då. Ja, då är det PSG då. Ja, PSG faktiskt. Ja. Innan vi avslutar, vad tror ni om AIKs chanser nu i år inför säsongen då? Hur ser ni på säsongen? SM-guld. 100%. SM-guld säger Jesper. Ja, SM-guld. Inget annat faktiskt. Nej. Det är såklart. Mm. Joe och Jesper, stort tack för att ni kom hit. Studio AIK Live är kanske tillbaka den här veckan. Vi får se om vi gör ett program på fredag. Men annars är vi tillbaka nästa vecka. Vi avslutar dagens program genom att kolla på en otroligt fin kasse som Nabbe gjorde nu på träningen i dag tisdag.